Kolla storstjärnan kör du på. Det måste ha hänt någonting där nere, vad kan jag förstå?
Och nu är jag på väg upp mot Torénskurvan. Och så börjar det blöda där nere och vi hör det. Han kör av där nere. Och här får vi ytterligare en bra tid på gången. Men att bilen tycker på att det är här. Det är lite sämre nu. Det kan göra här förbi Torén. Det verkar finnas bra med resurser. Det firar inte bara på 36 kilometer. Och så viknar de köra vägen. Och kommer upp på vägen igen. Ja, men det är inte riktigt så bra att se nu. Så får man låta på Torén. Det är nog att krypa ner mot 25. Så här då. Och nu händer det någonting. Alman är mellantid på 23.01. Vem har snabbat idag? Idag blir 28.11. Han har pressat för ungefär 900 delar. Och så har han gått med handen igår. Och det är idag 27.64, han har pressat tiden då, med ungefär en halv sekund. 26.61 idag också, precis som är bästa nu. 24.53, 25.22, det går inte lika bra idag. Och så händer det någonting i Granenkurvan. Det var en riktig klass för Stefan Jonsson i Granenkurvan. Ja, 24.83. 24.83, han har inte satt på två. Det går ganska tufft igenom fram och jag är bra. Thank you.
ryggen. Det måste vara Anders. Det var en riktig kraft av för Stefan Jonsson i Granekurvan.